Hej allihopa! Tack snälla för att ni kom på Olivers dop i lördags. Vi tänkte att vi gör en lite rolig video istället så att ni får vara med på presentöppningen. Vi var ju så himla många i lördags, vi var typ 80 personer. Vi kände att det verkligen liksom fanns tid eller liksom plats för att ens alla skulle kunna se vad när vi öppnar presenterna till Oliver. Vi tänkte att vi gör det nu idag, tisdag, lite senare, men det har varit mycket efter helgen och man har varit trött. Så nu tänkte vi att vi öppnar presenter. Ja. Vill du börja? Jag kan börja. Jag vill bara välja bak. Och den här då? Ska jag läsa klaret? Här. Eller om det är så att de inte hör ihop så får ni väl säga ting. Men jag tror att de här hör ihop i alla fall. Jokonslaget. Ja. Därifrån ser jag redan nu. Det är från Linda och Freddy och Otto och alla. Det här flög ut en liten bild som Otto har ritat. Han har målat en bil. Och i kortet så står det: grattis till namnet, råd till mamma och pappa. Ge barnen kärlek, mera kärlek och ännu mera kärlek så kommer folkbettet av sig själv. Astrid Lindgren som har sagt så. Och ett råd till bästa Oliver Peter Axlangraf: hyss hittar man inte på, det bara blir. Och att det är ett hyss, det vet man inte förrän efteråt. Emil. Lycka och kramar från Otto, Alva, Freddy och Linda. Jättefin bok. Jättegulligt. Stort tack. Var det Ugglan? Var det Ugglan? Tusen tack. Tack så mycket. Ja, det. Jättefin kartong. Eller kartong, påse. Jag tror att det låg ett kuvert där i också. Och vi kan ju också passa på att säga, eftersom att alla inte höll på, eller han hälsat på varandra. Så paketet som vi precis öppnade, jag tänkte det som vi precis öppnade där. Från Freddy och Linda och barnen. Det är en för detta arbetskamrat till Robert. Med fan. Idag ler himlen mot dig. Må det alltid vara omsluten av Guds kärleksfulla fan. Grattis på dopdagen önskar jag Rickard och Birgitta. Och Rickard är, ja, han jobbar på Huvudstadgård. Det är en jobbarkompis till Robert. Åh, jättegullig, ja men typ en staty. Stort tack. Det ser ut som det är mamma och pappa som håller i ett barn. Ja, just att den är känd. Tack snälla. Tack så mycket. Tar du den där också? Yes. Den här står det från Laila och Ove på Olivers dopdag. Och Laila är Roberts faster. Ja, det är din faster. Moster. Moster, menade jag. Roberts moster. Och man. Jag skulle äta sax. Jag har en massa kläder. Du kan bara sätta upp det här. Vilken mysig. Den var ju fina så... Fina byxor till. Wow. Jättefina. Det här. Den där tar nog ihop med de här byxorna, ja. Skulle jag tro. Jättefina. Vad byxor kan man ha? Wow. Perfekt. Lite kamouflage. Ja. Jättefin. Tack snälla. Tack så mycket. Det här kommer bli succé. Yep. Lite oklart om de här hör ihop, för de satt liksom inte fast. Men om de hör ihop så är det i alla fall från min moster Lottie och hennes man Roland och sen mina två kusiner Joakim och Leif. Annars hör av vi om det inte var. Ja, vi vet inte riktigt. Ja, vi tar den efter som det finns.
fast gulligt. Det var ett litet halsband. Undrar om det ska vara en skorpion. Kan det? Ska det vara en skorpion? Han är ju tyvärr inte skorpion. Han hamnade precis under målsträcket. Jordan. Oops. Men jag tror att det ska vara en skorpion det där. Det låter väl hyggligt att det skulle vara alltså ett stjärntecken. Jo, jag tror det. Vi hör av oss. Ja. Tack snälla. Tack. Så tar den här stora då. Ta påsen i påsen. Ja, men jag tror att det här är från min farmor, Olivers gammelfarmor då. Vi vet att hon hade stått på och sa att det skulle hon skulle öppna det under sig först. Nej, du får. Ja, det var ett kort. Ja, gratulerar på dopdagen med många kramar från gammelfarmor. Ja, så det är Britt-Marie, min farmor, Olivers gammelfarmor. Och sen var det annat väldigt vanligt. Nej, det var nog lättast att packa så då. Ja. Det här är coolt, med pussel. Ja, men, jag tror att det är så här pussel och barnbestick tror jag. Ja, precis. Okay. Barnbestick. Ja, men det kommer. Ja, men det är bara så här rolig låda liksom. Det. Där ser du lite. Nej. Det är barnbestick. Ligger den där? Det är den. Och sen är det en alej. Ja, det är en barnservis. Mm. Det är lättare som du. Ja, det tror jag. Ja, det kanske hon är. Men du har i alla fall lejon på. Tack snälla. Tack så mycket. Vi får öppna den som låg i samma. Ja. På dopdagen, grattis, önskar dig all lycka i framtiden. Stort grattis på din dopdag, önskar Melanie, Oliver, Chantal, Ninni och Robby. Vi önskar dig ett långt, kärleksfullt liv med god hälsa och mycket rikedom. Många pussar och kramar. Och det är alltså, Robin är kusin till Robert och sen är det med familj. Med familj. Fint band, det är inget man bara slet upp. Nej. Se till mig som liten är. Allt gott genom livet. Önskar Linda, Marcus, Vilma, Molly, Malén, Magnus, Alice, Lea, Lukas, Lund, Mattias, Lin, Sofie. Och då är det alltså från min kusin Marcus med familj, min kusin Malén med familj och min kusin Mattias med familj. Det är en väggbokstav. Undrar om man... Nej, man måste öppna hela. Ett O. Och så
Ja, det är en sån som jag tror att det är... Den är ändå väldigt lätt. Ja, men gud. Plast och plast och plast. Men vi måste ju visa. Guldkedja till när Oliver blir äldre, så det är en vuxen länk är det. Yeah. Tackar. Tack så mycket. Och det här är, vet jag, det kortet hade trillat på, men det är från min mormor, så det är från Olivers gammelmormor. Mikaela och hennes
kille Franco och sen Mickis K-barn. Äntligen kan det ge ditt lite finare barn en utbildning värd namnet. Med sina noga utvalda ord och rika illustrationer är boken en pålande källa av kunskap som leder till skarpsinne och öppna dörrar. En bok som bygger karaktär och moralisk styrka. Kort sagt är detta den enda lärobok ditt lite finare barn behöver. För att säkerställa ett korrekt uttal innehåller boken dessutom fonetisk skrift. Första av detta är champagne. Jättefint. Ja, jag tyckte det var jätteroligt. Inte ett flygplan utan det är ett privat jet. Det här var typ det roligaste jag sett, tror jag. Skaldjur. Tidsindikator. Det var jättekul. Fina. Älskar det. Och boken var ju så himla fin, den här. Vill man ju ha liksom så det ser hyllan sen. Oj, där kom det ut med. Det var några reklampapper. Tack snälla! Det var jätteroligt, den ska man ju ha i hyllan. Ja. I hans rum. Så jag tar den så får jag bort sista lite höga påsen där. Oliver. Åh, vilket fint kort. Med giraffer som vi älskar. Vad var det för något? Nyckelring. En nyckelring som det står Oliver på. Med bästa lyckönskningar om en ljus och fin framtid. Våra bästa önskningar på dopdagen. All lycka önskar vi dig. Från Elin, Eddie och Albin. Och Eddie är också en före detta jobba kompis till Robert. Ja. Yeah. Vi får av lite grann. Det är lite tyst att se om han somnar om. Batman. Hallå, hos Batman. Tack så mycket. Babblarna går ju hem hos barnen. Jag som inte har sett. Nej, jag har sett mycket på Babblarna. Men jag älskar böcker. Böcker är så klokt att köpa böcker. Och så har fått en Babblarna, en pipmusik. Tack fast så mycket. Fast det är perfekt nu när ni är 6 månader. Om 2 dagar kommer man börja smaka lite vatten också och sådär. Tusen tack. Tack så mycket. Oj, det var kortet. Jättefint kort. Vi tar den här stora? Ja. Kan vi bara ta den här som inte kan? Okej. Vilken för påse. På dopdagen. Till Oliver från familjen Sandström Andersson. Då är det här från Morgan som är Olivers gudfar som ni såg där framme. Med Nathalie, hans fru, och sen 3 barn. Nej. Jag tror att det är en kanin. Ser du inte det här? Jo, men det ser ut som någon annan. Nej, vad söt! Kolla, så står det Oliver i öran. Wow, det såg du. Såg du inte det? Jag visade inte det. Jättefin, och så står det Oliver i örat. Ska jag sitta? Så. Jättefin. Tack så mycket. Tack så mycket. Min påse också. Ja. Ja, det var jätteligt. Det var så. Ska jag sitta ner. Gud vad det är med. Jättegod. Jag får vänta nu. Hur fin det är. Ja, jag ska stoppa hyllan till samma bild. Tusen tack. Tack så mycket. Det kan stå någonting på den där.
hjärtliga gratulationer och lyckönskningar från Karin och Denny. Och Karin och Denny är familj för mig, kan man säga på ett sätt. Det är mammas bästa vänner från när hon var ungefär 19 år, tror jag. Så de har varit med hela livet. Det är familj. Grattis på dopdagen, Oliver, önskar Sofia, Jonathan, Gabriel och August. Och det är då min kompis Sofia med familj. Vill du öppna det? Ja. Jättegulligt med lukur. Vad heter det? Inslagspapper. Thank you.
gjorde du en barnsnacker för Gabriel August? Oh. Den här har jag kollat på. Mumintrollet och den magiska hatten. En bok med Mumin. Det är någon.